Kasper, det är din första säsong i Timrå IK. Hur har du varit att komma in i en ny grupp? Jo, men det är klart att det var lite nervöst innan man kom hit. Men så fort jag kom hit så var grabbarna jättevälkomna. Då gjorde man kände sig som en i gruppen direkt. Ni står nu inför en semifinal efter flera fina prestationer. Vad tycker du utmärker er som grupp och gjort att ni tagit er så här långt? Men jag tycker vi är en väldigt tajt grupp som har kämpat för varandra och alla vill göra varandra bättre. Sen har vi krigat 100% i alla matcher, vilket har gett oss väldigt bra resultat. Och så har alla tagit sin roll i laget, vilket har gjort det. Så att det har gått väldigt bra för oss. I semifinalen på söndag så är det Leksand som står för motståndet. Vad tror du blir viktigt för att komma vinnande ur den matchen? Nej, men det blir viktigt att vi fortsätter spela som vi gjort i de senaste matcherna. Jobba hårt för varandra, kriga för varandra och sen spela vårt spel och att alla vågar spela. De två vinsterna i kvartsfinalerna mot Luleå kändes stabila målmässigt. Sista matchen vann ni med hela 2-5. Hur är känslan i gruppen nu inför semifinalen? Nej, men känslan är såklart riktigt bra efter vinsterna. Vi är väldigt taggade inför semifinalerna och vi ska ge allt för att gå så långt som möjligt. Stort lycka till på söndag. Tack så mycket.